Vi kommer att fokusera på att bli mer regionala. Att ha samarbete med Västra Götalandsregionen i första hand. Vad är huvudfrågorna för det kommande året? Ja, egentligen är den stora frågan det är ju det här med avfolkning av Bohuslän. Av avfolkning av folkbokförda personer. Framförallt kusten i Bohuslän minskar kontinuerligt. Har gjort så i minst 50 år och det är en trend som måste vändas. Vi kommer att sprida information om detta och jobba med den här frågan och hålla den känd. Ja, vi ser det som att vi kan genom vår organisation föra över information och kunskap mellan de olika ledarområdena. I och med att inom Bohuslän skärgård så träffas då representanter för de olika ledarområdena och kan diskutera vad som sker. Så det är en informationsöverförande effekt som kan komma ut ur detta. Hur kan man bli medlem i Bohuslän skärgårdsråd? Antingen blir man medlem genom att man tillhör någon samhällsorganisation längs Bohuskusten eller så kan man bli enskild medlem. Går också bra att bli. Jag är ordförande i Skärgårdens riksförbund. Jag tycker ju så här att bygga vid havet är en gammal rättighet som man har som kustbo på något sätt. Alltså, vi har bott vid havet, vi har fått vår utkomst vid havet, vår kultur kommer ur havet och vid havet. Så att naturligtvis ska vi bo där. Så att jag är inte så där väldigt glad alla gånger över de här restriktionerna som strandskyddet lägger många gånger. Jag tycker det är bra att man har tillgång, allmänheten ska ha tillgång till stranden. Helt klart är det så. Men kustbons, där man alltid hållit på med att ha båtar och små varv och sånt där. Det ska man se till att man fortsätter att ha. Ja, vi pratade ju för rätt många år sedan, jag tror det till och med var 10-15 år sedan, kanske ännu längre, om en kustlinje. Alltså skulle gå hela vägen från Göteborg och fram över ja, stora delar av Bohuslän, inte kanske hela vägen upp, men upp Lysekil i varje fall. Där man skulle kunna, liksom, kunna frakta både gods och människor. Och det fanns tankar på det då, men det var ingen som vågade satsa på det var ingen som kunde se någon lönsamhet i det. Och det är klart att desto mer vägar vi har byggt ut och vi är lite bekväma av oss, det är lättare att ta bilen och åka många gånger. Och då försvinner den möjligheten att kunna leva på att ha en båtlinje. Det är egentligen det problemet tror jag är. Ja, det finns ju tankar på att göra skyttlar. Alltså ungefär som du sa, att det, som du åkte på när du var lite mindre. Alltså som går tvärs över. Man åker ifrån från Järntorget tvärs över till exempel. Man kan åka ifrån Stora Bommen tvärs över. Det finns ett antal sådana knutpunkter som jag tänkt. Istället för den där gång- och cykelbron kommer ju inte att bli av som man miljödomstolen har fått mot sig. Och i och för sig tycker jag det var ganska bra, för jag var lite rädd för sjöfart och lägga en lågbro tvärs över alltihop, så det jag tycker inte var så bra. Men skyttlar, det är på gång, det vet jag att det är politikerna i Göteborg, det som pratat om ett antal år nu, så det kommer säkert. Älvsnabben är fantastiskt tycker jag. Finns det något mer du skulle säga om Bohuslän skärgårdsråd? Jag skulle vilja att Bohuslän skärgårdsråd blev mer aktiva. Inte att vi som jobbar i styrelsen kanske försöker göra så gott, men att fick med oss folk på ett annat sätt. Att man måste ha stora frågor, det måste vara så att man känner sig hotad på något sätt för att det kan hända någonting. Fastighetsskatten var en sån fråga, då kunde man driva ihop folk. Kan man hitta någon den typen av frågor, då kommer folk. Annars så är det faktiskt så att det är för vackert väder, oftast på Bohuskusten, om man sysslar med sina båtar och med sin trädgård. Tack så mycket, Kjell Björkqvist.